Sommar. Skift til sommartøy og sms'er så nek som du vilt, konstant ut I ett ta du vilt, alla tøyna. Og då så I 100 minutter innanlands fyrir bare 195 kroner. Det et garvilt tilpå. Faktisk det vittlasta og I sommar. Sommartøy fast du vanlig kjemmer teletøy og aft.fo. Fyll færtelefonene kjadar vi sommartøy, og den 13. september. Før til det. To Janus och några tycker vi måste sätta ett tält upp här och en paviljong. Tider du klarar att börja GF-svallen? Ja, just you. Here it. Kom efter morgon så börjar festen. Kom efter morgon och titta sätta upp tält upp I det. Festivalen börjar för morgon men tid har det gått som alla idag att det kan stanna här. Ja, vi tar ta så vi nabogarna som förra var här och vi har huggit ett tält någon in I mitten. Vi skulle bara till arbetsmorgon. Bara för att få ett gott tältplats kom vi där. Stod lunch igår? Ja, vi var en av de först så har en annan timme också. Stod I kö. Vi kö, ja. Och kvälls? Ja, det är 3 timmar sedan och det är kön, längkön. Om bara vuxen sedan de kommer? Ja, det är det. Hur ser det att det finns free morgon så det nej, arbetsmorgon men free för dagen? Ja, free alltså arbeta förra pass morgon så har vi be mer free. Och så ska GF-svallen hållas väl vilja. Ja, till lördagen. Känner du? Är du inte free? Nej, jag ska lära boys. Är det free dagen? Ja, free dagen. Sanna Juros, här en örgren av folk för in att tältplats att sätta tält upp och göra så klara till GF-svallen. Hur sen tog 8 för det? Där tror jag vi var så sena att köpa tältplats. Så tar vi för I havn att köpa så var inte i havn. Så vi fick där och Klaxvik. Men ta med så skulle hade vi challenge för morgon. Så nu måste vi fara hem efter och sätta tält upp morgon. Men det tycker jag mycket festivalstämningen för att här I korsne. Nej, vi hoppas vi får ett gott plats till tält lugga väl. Så vi hoppas vi får gå stämning. Jag vill säga, det ger alltid skräck. Vad är det du säljer glädje till av festivalen? Nephew. Sälja och alltså stämningen det ger träna för Marit, den kan helt sälja till sociala skräck.